Välkomna. Welcome to Khimaira 2.0. A live stream from this studio in Stockholm with the fantastic Sten Sandell on the piano and with his voice, with music and with texts. Texts in Swedish, and you will have a presentation from Sten himself. You're very welcome, and we're very happy to be able to at least have this kind of communication with an audience in these times. And enjoy. Welcome. Welcome, Sten. Thank you, Anna. Anna, tack. Först och främst är jag väldigt glad och tacksam och att det går att göra sådana här tillställningar i dessa tider från ett sånt här akustiskt vattenhål som Khimaira faktiskt är. Och för mig är det en premiär på ett delvis nytt program som handlar om att lyssna på bilden av en text, att lässjunga och språkspela i någon typ av bokstavssånger. Så jag kommer ha texter av Inge Kristensen, Gunnar Ekelöf, Bengt Emil Jonsson och Eva Runefelt. Och lite egna saker. Poeten Eva Runefelt skriver: ljud och läten, min etymologi säger att ett läte är någonting splintat och spretigt och att ljud är någonting sammanhållet och artigt. Det beror på ordens formen, hur de låter sig uttalas. Ingen av dem kommer före det andra, de är bara olika. Läten jobbar under starkare motstånd, ljud är spolformade och tar enklare plats. Ett lätes grundfärg är smutsgul, lite som gamla tänder. Ett ljuds däremot är grått, är liksom grå och pälsiga. Varje variant av dem har sina karaktärer, som vissa är samarbetsvilliga, andra avskyr beröring, och att det finns de som uppsöker varandra för klängig samvaro, remitiska eller flockberoende. Dikten har en ljudlig geografi och män svajig som ett trögt samtal. Det finns inget mönster med lust och tvång till bild. Från någonstans i rummet en vinkning. Platåer och schakt, jämngrå mellanstationer. Det går att se dikten med örat, den inre oöversättliga stämman. Ostämt är lokalsinnet, först när raderna knäcks av en takt kan kompositionen ta sig fram i efterstyr. Jag säger, ur leran flyter skärvorna upp. Skarpa som trollsländer vingar, nya mönster bildas, nya tecken. Spår efter ärbildningar.
stannat i konkava vindlingar ger bakomliggande svar från tiden innan före anslaget. Nu återstår detta. Bengt Emil Jonsson skriver: eftersom minnet är så kort och eftersom eftertanken är så bedräglig, så tröttsamt bedräglig, eftersom åren bara låtsas gå, återstår att bläddra, att komma med ord, ord förstås, våra ord från oss här ute i reservaten, eller vad heter det? Reservaren. Vi kommer ändå ihåg det. Fasen tuppen kommer oss ibland mitt i galningen. Skogar brinner, vi är ju beroende. Nej då, vi glömmer inte. För öga, ord för efter ord, språka gärna, men glöm inte det här. Det kan handla om tusentals år, allt ska myllas ner, det kan vara frågan om tusentals nematoder och de ska ner i efter all vanlighet, till exempel våran. Nu sticker ett sälhuvud upp. Så pass att det är igenkännligt som sälhuvud, och när ska själva lyftet ske? Ställa samman, sätta ihop. Som orkesterordförande sa, ingen hade vi städat sen sist. Nej, eftersom ingen inte städat var det väl sist. Riv nu upp det här. Just det som springer ifrån oss hela tiden är just det vi är tvungna att försöka hålla kvar. Vi går vidare. Alla koalitioner får förr eller senare spricka. Något låter sig fångas, dock inte flykten som till all lycka ändå pågår. Självklart obehörigt. Sammansättning, anordning. Bara. Sällan vad man gärna tror, uppfinning, infogande, assimilering, tid och arbete från ett mycket näraliggande land, säger jag till dig. Efter nu, jag visste mycket nu, sammanfogat till ett mönster. Thank you.
en smula förändra. Förmodligen blir man av den ena dagen, kvällen, morgonen, efter den andra och kanske riktade. Ska man välja riktning nu också? Eller som vi sa, för gå på bara. Nej, man vet aldrig. Det går som sagt undan mer här i det. Våra dagar, våra liv. Eva Runefelt skriver ord. De lever i flock liksom ensligt. Rygg, böjd, krokig, rakt. Står i klunga, bortvända. Som hålls de om något de inte går att se. Dungen där jag står. Träd, mossa, nära. Syns en jord av korta björntrådar. Så då ljuder det svartaste drösslet. Mandelkakan min med bärnstens blick. Sitt barnhöga bokhyllan snett bakom skvätter sina bett i armar anteckningarna mina. Lösa här katt, skyfflar skrift snett ned i papperskorgen min. En hopper och ben på tvären, spotta ut. Sprider sig horisontalt, blått förmiddagshav om hösten. Inget sänke når ljudet. Som bokstav en kaxig kapten då vid skallen. Utan kropp gömmer bredbent skugga. Som en protéduk hängd över närmsta dörr. Blek åt kinden. Finns gul och sällskapssjuk. Bestämt går ibland sin egen väg utan hörsel. Ur vatten, bräckt, trä och ljus kommer de. Om där är luft som bär, bär är de. Krik och jordron, kåder. Nu blir kåder till. Form, ut. Lera sig, fladdermöss, i järngrottarna.
eller varm bärig kan denna lämna reviret störta ur. Störta ur grundsdunkel, ut i arm, ut i hand, ut i tecken. Utan ljud hör jag vad som sägs. Ord håller strängt och slarvigt samman när de meddelar sig. De gamla handskrivna breven, att lägga tungan till och höra skrivarens tvekan. Kan du återuppstå om jag andas på det du skrev före döden? Dessa simpla siluetter, överstrukna, utbytta, stadigt gående. Hur låter jag när du läser mig? Svirvel. Bräckliga läpp. Svälj inte. Låter som brädor som vindas, sammanfogas, klena. Plankor fryser fort isär och av kalla springor lera. Skull faller från höjd. Rakt in i dygnen där byar stannat till att fördrivas av yrvind som gläfser mull framför sig med påpetare. Mull vill upp ur marken, upp i det blåsröda. Varför är detta hit? Ska vi gå dit in, lämna kajornas bett, gå in i ljuset och skena vidare. Paus i skog. Gömselvatten bär sysslolösa barr för underliga surskvättar och bottensnörvlare. Mörkerträd på lut runt om i häpna klungor. Det finns ingen tystnad. Ugleglo, kottefink, ett stinn rödbrun skogsluva mot söder lutad. Steg som fukten plockar. Idé. Ryms gör den uråldriga arten i handen. Nedärd kolsvart, ivrigt ljusnäppad. Upplåter sig gör den. Den är van, den står där, ser på mig. Att jag låtsas att de döda minns de levande svarta änglar, sägs det. Inom kastas som en kula runt mot huden. Virvlar skaka medan vattenpasset dumma gula öga ännu håller sig kvar som en siligt hukad marmbonare. Läcker jag rinner jag ur mig och faller med huvudet först. Strax till jorden är sjunken fossil gömd och
glömd. Detta lek. Barnen roterar hur de vill ut ur sina kroppar som fågelungar ur dragningskraft och riktning vevas runt och hissa glida på mage. Som släppa taget, byta skepnad med näbb och vingar undfly. Den önskade förändringen är aldrig identisk med den uppnådda förändringen. Den uppnådda förändringen har inget gemensamt med den faktiska förändringen. Den faktiska förändringen har berövat sin fakticitet genom de psykiska förskjutningarna. De psykiska förskjutningarna är fortsatt okända. I praktiken kommer enhet visa sig vara omöjlig. Tiden, platsen, rörelsen, nej, de utmynnar aldrig här. Det tal om obestämbara punkter, drömbild som avlägsnar sig oändligt, biologiska signaler där språk och värld bidrar, befruktar, deformerar eller vad gör de nu gör med varandra. Så att världen fortsätter, bara fortsätter trots viljan till förändring, men de fortsätter, bara fortsätter. I praktiken kommer solidaritet kunna uppstå genom varje fysisk kontakt. I praktiken kommer solidaritet kunna brytas ner genom kortvarig psykisk kontakt. I praktiken kommer det som händer hände förbli oformulerat.
som skrivs. Det som skrivs är alltid något annat och det som beskrivs något annat igen. Mellan dem ligger obeskrivna som så snart det beskrivs öppna för nya obeskrivna områden. Det är obeskrivligt. Även om mörkret definieras av ljus och ljus av mörker blir det alltid en rest kvar. Och även om denna rest definieras som de utplånade trädgårdarna bakom de växande gittren finns alltid logiken kvar. Men även om logiken inte definieras utan döljs bakom lager av trädgårdar målade från trädgård till trädgård blir det alltid en oro kvar. En förtvivlan. En puls utan kropp. Detta är en kritik av kroppen, därför att det är en kritik av livet. Ibland drömmer jag mig om som jag vore nära att finna mig själv. Jag sitter blind i mörkret och hör mina egna steg komma långt bort ifrån. Närmar sig, går i zigzag, sökande. De går förbi mig eller vänder om och avlägsnar sig åter i fjärran. Jag sitter och lyssnar i mörkret och har varken mod att hoppas eller bli förtvivlad. Jag går. Det är en stor vit öken. Den viten har inga skuggor. Den är alldeles slät, det vita tycks komma från ingenstans. Vem vet om det ens är vitt? Jag tänker på så sätt går jag. Jag går på så sätt tänker jag. Jag tänker att stövlarna är tunga, att kläderna hindrar min rörelse. Känsla av att röra mig, jag går inte mer, jag adderar. Min tanke mäter ut steg i öken, jag går steg efter steg, jag tänker ut steg i öknen. Så rör jag mig steg.
steg efter steg. Jag tänker att det varken är kallt eller varmt. Jag tänker alltså att det är varmt eller kallt. Jag tänker att luften är klar. Alltså tänker jag med luften isklar. Jag tänker att jag varken är svag eller stark. Jag tänker alltså att jag varken svag eller stark. Utan ansträngning tänker jag steg efter steg. Jag är klar i huvudet, isklar. Det var inte dig jag älskade utan Gud eller vad han kallades. Eller mörkret eller ljuset eller vad det kallades. Vad gör det? Ja, vad han, hon, det kallades. Jag tänker att jag har 10 dagar kvar att leva. Jag tänker att de andra har dödat med min revolver. Jag tänker alltså spara er ransonerna. Jag tänker steg efter steg efter steg. Här är ett avbrott i dagboken som tvingar oss att bli stående och se hur vandraren avlägsnar sig, krymper till en punkt och försvinner. Thank you.
Men man kan inte ta en chans utanför tiden. Det att ta en chans infogar oss i tiden. I nuet, att ta en chans är att komma in i ögonblicket i relation till det. Det är som musiker skulle säga, en frågan om att komma i tid. En frågan om att vara med den. Infinner sig en oro, en distraktion i rummet. Vi ser detta som ett utmärkt ställe att avfrasera. Att ta en paus. Tack ska ni ha. Tack Sten. Fantastiskt att få höra livemusik. Underbart. Tack. Jag ska säga till publiken. Ja. Tack för att ni har lyssnat. Det går inte att applådera på nätet. Det är här. Tack. Vi tackar dig jättemycket Sten för en fin stund. Tack för att du kommer hit ska jag säga. Thank you, everybody. I just want to remind you that if you want to contribute to the musician, there is a PayPal link and there is a swish nummer för svenska att stödja en fantastisk fin konsert. Tack för ikväll. Vi kommer att lägga upp den här.